Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danny Boy. Det kommer till spel nu på hela den här spelsommaren. Fantastisk start. Nu kommer en remake, eller en remaster, en remake på Luigi's Mansion 2, som egentligen var till 3DS, som kom till Switchen nu då. Och Nintendo Sverige, Bergsala, de skickade det till mig. Jag tyckte bara, du, testa det här. Jag bara, all right, let's go. Så tack mycket. Tackar. Och det ska jag definitivt kika på. Jag körde aldrig riktigt. Jag tror jag testade lite grann i 3DS en gång i tiden. Jag hade tänkt att jag skulle göra videos på det här på kanalen. Men det blev aldrig. För jag gjorde videos på ettan. Jag gjorde videos på tvåan. Trean. Så det går tillbaka. Go back in time och kör. Eller back in time. Vi kör på tvåan helt enkelt. Det blir så bra. Det blir så spännande. Det var mycket online-grejer, minns jag, har jag för mig till tvåan. Så vi får se vad dealen är i det här, helt enkelt. Det var någonting, det ska vara flera hus i det här, va? Eller? I don't remember. Egad! En av mina favoritkaraktärer i Mario-universumet. Professor Egad. Oh no. Oh, hej! Okej, de är kompisar i den här. Vilken tur. Yes, snälla spöken, de gillar vi. Det kommer inte hända någonting med dem, va? Eller hur? Jag tror jag har det. Det är lugnt. Ja. Nej, det är Kung Bo! Din buse! Förstör du månen? Okej. Och han förstörde verkligen månen helt och hållet, alltså. Kommer det vara som flera? Okej. No! De blev onda! Hur ska det nu gå med all forskning som Egad har gjort? Egad! Professor Egad. Luigi's Mansion 2! HD! Han lever så kusligt, stackars Luigi. Jag får aldrig ha det lite mysigt. Det är alltid jätteläskigt för honom. Nej! Inte igen! Nej! Jag vill bara titta på TV! Jesus. Ja, det här kommer bli kul, hörrni. Det kommer bli nice. Hoppas ni vill se en hel serie på det här. Så lämna en like, kommentera och allt det där roliga, så vet jag. Luigi, jag behöver din hjälp, grabben. Det är jätteviktigt. Alla spöken har blivit elaka. Vad tusan gör du på golvet? Nej, jag vet inte. Det spelar ingen roll. Jag håller på att göra om pixelatorn. Ja, men ta det lugnt nu, gosse lilla. Oj då. Nu kör vi! Wow! Han blev som kuber. Okej. Wow. Vad fräckt. Det kommer att vara jättemånga roliga grejer de gjorde i trean också. Så jag undrar hur mycket de kom på i tvåan här och använde det. I don't know. Inte igen! Nej, jag vill inte. Alltså, han är... jättekul! Jajamän! fantastiskt att ses igen, Luigi! Ja, jag visste vi ska ses. Lite spänd verkligen var. Chili lilla du, det är lugnt. Vi är jättesäkra här i min bunker. Ja, det var så länge sedan, min gosse. Vad händer och fötter, va? Just det, jag tänker du på massa äventyr hela tiden, för du är ju crazy. Precis, din brorsa är ännu mer crazy. Men jag har på min forskning på det paranormala. Just det, så det är jag tycker sånt är coolt. Ja, men nog om det. Låt mig berätta nu vad som händer i den här fruktansvärda situationen. Du ser på skärmen. Där är Dark Moon. Det är en mystisk celestial kraft som har haft en pacifistisk effekt. Väldigt lugnande effekt på alla spökena, kan man säga. I alla spöken här i Evershade Valley. Och när jag hörde om det så hoppade jag hit och tänkte att här ska jag studera. Vad fantastiskt! Och så. Men sen hände någonting. Och sen blev alla arga.
Åh, det är inget bra. Jag var tvungen att fly från Gloomy Manor där jag var innan. Så spöken inte kunde hitta mig. Och jag sitter inte här och rullar på tummarna bara för det. Nej då, jag har listat ut varför de inte är glada längre. Och då kommer jag fram till att månen har försvunnit. Varför är det så mörkt? Så konstigt. Ja visst, så alla blev jättearga och så kom det en dimma in här i dalen. Jätteskum. Och det är fruktansvärt. Därför tänkte jag att du kanske kan hjälpa mig, grabben. Vänta här, kolla här nu. Åh, det här är en fragment av den mörka månen. Precis. Så det är inte jättebra. Det innebär att den är trasig nämligen. Rackarns banan. Som sagt, du måste hitta alla bitar, tänkte jag. Ja, jag kan fixa det nämligen om jag hittar dem. Ja. Kolla här då. Polera den så den blir good energy kanske. Nämen. Okej, man måste verkligen göra område för dem. Det här blir kul. Det här blir spännande. Jag tyckte alltid det i ettan, att det var som så här, man var bara ett hus inne. Det var kul om man kunde få fara runt. Så det är spännande. Ja, jag har gjort det, Luigi. Kolla här. Det har fått lite av sin originalkraft. Hörde du ett vorsande ljud där ute? Jag ser att du gör det där tecknet. Jag är inte alls gal i lalen. Låt mig kolla på min instrument här. Jesus! Ja, dimman är borta här. Vi tittar på kartan också, Evershade Valley. Kolla här nu. Press. Okej. Förstår du vad det här menar? Vi kan gå till Gloomy Manor. Det kan också betyda att vi kanske kan fixa månen och lösa alla våra problem, eller mina problem då. Men det blir jättebra, kolla på kartan. Det innebär att det är 1, 2, 3, 4 och 5 bitar till nämligen. Bra där, Danneboy, du kan räkna. Fantastiskt, just det. Och du är ju ändå bra med det här med spöken, tänker jag. Du sköter det här, du gör så bra. Du är duktig. Gloomy Manor. Okej. A1. Poltergust 5000. If we're to restore the dark moon, we need to get you properly equipped. I just the device for the job, but I left it in the Gloomy Manor. Mind fetching it for me, Sunny? Vi ska hämta han, ta bort dammsugan. Nej, du har ju tagit hand om hundratals spöken. Varför är du rädd? Det kommer gå bra. Gå in där, du. Kolla här då. Här har du en 3DS. Känner du igen den? Jag har gjort om DS:en. Så du kan kolla och så kan du utforska och prata med mig när du är där. Fantastiskt. Ja, det är mörkt där. Så ta med en ficklampa. Fantastiskt. Just det nu, grabben. Vi testar DS:en. Let's go. Jag vill inte svara. Det är okej då. Det var min ringsignal ett tag på min faktiska mobil. Gud, det. Ja visst, nu ska vi kolla här. Du kan ha koll på vart du är på kartan och såna här grejer. Och så viktiga grejer kan också se. Garaget är någonting. Det borde vara där som jag har dammsugaren. Så gå dit först. Nu skickar jag dig till Gloomy Manor med pixelatorn. Det kommer bli jättebra. Håll i mustaschen! Oh no! Oh no, I'm scared! det kommer bli awesome. Vad kul. Lite Luigi's Mansion. Lite mysterier och pussel och grejer. Och det här blir kul. Here I go! Oh nej, I'm scared! Gå till garaget. Kan jag göra? Jag kan... om jag håller in knappen kan jag vinkla runt den. Ja, just det. Jag ser dig. Det är en motion control. Jag kan göra så också, bara ut där. Jag behöver inte hålla i för det. Det är om jag håller fast honom, okej. Okay. Ja, okej då. Hallå? Hello? Luigi, kom igen. Lyssna nu, Luigi. Är du där, grabben? Där är du. Jag var orolig att batteriet skulle dö på DS:en. Men jag gjorde så att skärmen var lite mindre ljus så det skulle hålla sig längre. Du behöver inte vara orolig, min gosse. Slappna av, vet du.
Håll in B när du går, då kommer du springa. Okej, okay. Håll in B. Oh, kan jag lysa på dig? Oh. Hej. Oh, no! Okej, vi går väl in här då. Ratatata, patata, X. Okej. Hello? Oh. Oh. Det är en nyckel någonstans. Eller kan vi gå in här? Oh no! Oh. Ursäkta? Oh. Oh. Där är den där grejen. Vill jag ha den grejen eller? Hopp, där uppe är det pengar. Okej. Men det gav mig inte jättemycket, men all right. Spädade, spädade, spädade. Ja. Oh. Hej hej. Nej, stopp. Kom hit. Oh. Okej, okay. Jag behöver plugga in den. All right. Tackar, tackar, tackar. Då kör vi. Oh no. Oh no. Oh. Oh yes. Ah, hello. Hello. Wow. Hello. Oh, I'm so scared. I will go in here now. Oh. Den var här. Där är det, men de tog knappen, det var det vi såg, ja. Eller det är väl själva energigrejen, antar jag. Yes. Oh. Oh. I feel complete again. Aj då. Search the girl. Oh. Ja, vad är det nu då, Egan? Åh, du har hittat den! Fantastiskt jobb, Ludan. Ja, Poltergust 5000. Håll in ZR för att använda den. Men förr jag har spöken kanske kan testa den lite saker i det här rummet. Pröva, vet jag. Åh, pengar, pengar, pengar. Ge mig lite pengar. Pengar, pengar, pengar. Åh, kan vi... Oh. Oh. Nej, men en till nyckel. Ja, men det är ju jättebra till det andra rummet då. Du behöver inte ringa hela tiden, det är fan, jag löser det. Jallå? Ja, visst. Det finns kanske spöken här. Du kan ju learn by doing. Just det, tryck på pausmenyn med plusset så hittar du en guide. Ja, gillar men. Du kan tacka mig för det senare. Okej. Okay. Ska bara städa här lite grann. Så här kan det inte se ut. Rackarns alltså. Kommer inte det här en grej? Nej. Nej. Okej. Då går vi igenom här. Åh. Oh. Åh, oh, pengar drupper. Jag ser dem. Whoops. Whoops. Wow. Wow. Åh. Ja, nu snackar vi cash. Ah. Kan det vara... Den här är en fake dörr, hör du. Det var en riktig dörr bakom. Okej. Okay. Hallå. Mudroom. Du, jag ser. Kan du inte dra i den där alltså? Gör det här hållet. Ah. Vad är det här? Åh. Oh. Åh. Nämen. Vilken grej. Donk. Wow! Ett ben. Vad var de bra för? Det var för spökhunden kanske. Ja, just det. Hittar du ett ben? Det där är speciellt. Visst, det är sånt där. Det är inte vanligt kan jag säga. Det kommer säkert kunna använda till någonting, men
Jag vet inte vad den. Mm-hmm. Bra att du ringde och berättade att du var lika osäker som jag, Egad. Ska vi se här. Här är cash. Där är också cash. Och där är bara en nyckel. Ursäkta mig. Wow. Kolla. Det här utanför, här utanför ser vi. Kom hit. Eller kom inte hit. Okej. Okay. Kan jag se ut här? Jag ser en hund där utanför. Åh. Hej hunden. Vill du ha ett remote control? Åh, du hittade en grej. Oh. Okay. I want that. All right. Här kommer vi inte ut. Kan man inte... Här ska man göra en flash, va? Eller? Det var... För jag har ingen uppgradering eller sånt där nu. Okej, okay, men vi har två nycklar. Det var ju bra. Hello. Oh, no. Vad de fungerar överallt i alla fall. Oh. Hello. Oh. Tjena. Det där vill jag ju ha. Ah, kom hit. Kan jag besegra dem utan att... Måste man inte ha den för att göra dem stun? Ah! Ah! Stopp och belägg! Kan du göra någonting? Nej. Ah! Ah! Okej. Okay. No! Au! Okej. Okay. Okej. Okay. Oh, varför är det här öppet för? Spring! Oh! Jag måste ju springa rakt igenom. My bad. Det var en man var tvungen att ha båda nycklarna här alltså. Jag känner mig lurad. Bra att jag utforskade i alla fall. Hello. Can we find something new? Oh, här är ju... stort rum. Tjena! Ah. Men jag vill ha den där. Den är min. Oh. Hey. Ja, men stick iväg. Låt mig ta grejen så jag kan besegra er. Oh. Är den som jag kan göra flash? För kanske jag kan gå tillbaka till det andra rummet om jag... Kan jag komma åt den om jag kanske... Luigi, ser den där gröna cirkulära panelen på väggen? Den låser upp dörren. Du måste flasha... Nej, men stråblubben är borta. Du kan inte öppna dörren utan den. Du måste hitta den. Hitta den där grejen. Hitta den! Ja, jag är med. Den är här uppe. Jag måste... Okej. Okay. Men det kan jag komma åt det från sidan här kanske. Så här. Åh. Oh. Hur... kan jag på något sätt... Ah. Ah. Kolla, kolla. Ah. Okej. Okay. Då är ni nere. Fantastiskt. Dippi. Oh! Det var tidsbegränsning där. Holy moly. Ja. Yeah! Nu snackar vi. Nu, finally. Ska vi undra om jag ska gå tillbaka direkt till andra rummet. Bump. Yeah. Yeah! Nu ska vi spöa spöken. Åh, nej. Nu ska jag kanske... Oh. Har du hittat den? Jag ringer mycket. Ja, du. Flashar inte dig själv i ögat. Den är stark. Det är inget bra alls. Du kan aktivera gröna paneler nu. Håll den mot väggen och tryck på A. All right. Ska bara göra så här. Ta bort lite spindelväv. Kan man... Oh. Okej. Okay. Vad är det här? Jag kan inte... Ja. Oh. Hello. Vad är det här då?
All right. Cannot do that. Men jag ska gå tillbaka nu direkt. Jag gör det direkt. Hello? Guard hall. Spring! Ah! Yeah! Okej. Okay. Man ska bara springa. Det är inga problem. För då har vi gått den där hunden. Då kan vi göra det här nu då. Och så bara... Hej. Ja! Jag vet inte om det är rätt att göra det i rätt ordning nu, men jag tycker att det blir kul. Jättebra! Du kan stunda spöken med det där också. Använd det. Gör mycket nu. Tack. Det är mycket bättre ifall du inte stör det hela tiden, Egad. Det här är som ett tutorial-bana, va? Så det är nog inga problem för den anledningen. Hej! Haha! That's right! That's right! Wow! Det var en special. Ringer igen! Hello! Heter du Gemstones, va? Jag kan inte klandra dig. Det är värt jättemycket pengar. Men du har ett jobb att göra. Ja, visst. Du kan kolla på dina gems i valvet sen om du verkligen vill det, så. Det vill jag. Onk. Vart är hunden här då? Var det enda vi kom hit för? Var den där? Okej. Ja, det kändes i och för sig som ett extra rum i och för sig. Så det är inte, jag är inte ens med den, men det är ändå nice. Kan man se stor kartan här nu? Kan vi kolla? Minuset. Wow. Okej, och så finns det floor 2. Floor 3. Okej. Men vi forskar några rum till. Det här är ju fantastiskt. Spring! Spring! Jesus! Jag var inte orolig, det gick jättebra. Få igen. Hello? Oh no, it's the toilet. I flush. Nämen. Men du, I am rich now. Lucky Luigi. Ser som ingenting här inne nu. Hello. Okej. Whoa! Okay, that's what I did. That's good. Okay. Oh no. Det var inte. Okay. Jag råkade. Det var inte meningen. Surprise! Yeah! Stropp! Nej, okej. Oops. Wow! Hur mycket skatte jag hittar, hörni. Det här är fantastiskt. Okej. Vi gör det igen. Hallå? Hör du? Nu är det så här. Så är det bara. Kom hit så här. Ja! Oops. Hör du så här? Yeah! Just det, ljus. Vad härligt med lite ljus. Kan det vara... För jag måste hitta en nyckel någonstans, va, eller? Stänga av den här. Nej. Okej. Okej, men då ska vi bara upp. Det var bara för att hämta spöken här inne, det är gött. Om det inte var någonting annat man ska göra igen. Jag tror inte det. Okej. Det är de här! De är överallt! Hör ni? Kom hit så här.
kan vi säga. Ja! Nej, inget problem. Inget problem. Wow! Kom hit! Kom hit! Wow! Kom hit! Ah, kom hit! Oh, easy! Oh! Ah, oh, vad skönt med extra ljus alltså. Holy moly. Hallå? Ja, bra jobbat Luigi. Fantastiskt. Nu känns det bra. Va? Just det. Det är nog för nu. Jag tar det tillbaka till bunkern. Okej. Okay. Oh. Wow. Mission complete. All right. Ja, ah, det var clear time på det där. Okej. Okay. Ah. Oh. Rank? Två stjärnor. Gem collection. Wow. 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 All right. Men du får jag välja nu. Är det som uppdrag i varje hus då? Man kan inte bara helt free roama, eller? Vi får se. Det blir spännande att se i alla fall. Ja, big gosse. Bra jobbat. Au. Oh. Åh, du kom tillbaka och alla pixlar är kvar. Fantastiskt. Mm, just det. Så ser vi vad du fick ut med din poltergust här. Ska vi se. Åh, oh, vi ska tömma den. Suku, suku. Åh. Oh. Får vi... Ah, gem. Och spöke. Massa fyra watt. Okej. Okay. Pressure. Upgrade? Får man upgrades? Man får upgrades? Jag gillar upgrades. Det är kul med upgrades. Let's go. Ja. Och just det, och den också. Fantastiskt! Åh, oh, det här ska jag studera. Vad tog... jag har ett valv här nere. Mm, just det. De har en viss massa, så här. Nu skannar jag Gloomy Manor för mer paranormala saker. Ska vi se vad vi ska göra härnäst? Åh. Oh. Vad kan jag göra här nu? Kan jag göra någonting mer här? Det är varför är det en till dutt där? Mm. Och nu när du har fått dina grejer, då ska du leta efter mer Dark Moon Pieces. Just det, jag kan läsa mer grejer in i Gloomy Manor. Det blir spännande. Okej. Okay. Ja, det här är awesome. Men hörni, jag tror vi avslutar den här episoden här. Men jag ska definitivt göra en serie på det här spelet. Fantastiskt kul spel. Hoppas ni laddade och se mer. Hänga med i äventyret. Tack igen till Nintendo Sverige som skickade spelet till mig. Det var ju fantastiskt. Awesome. Det här kommer bli sjukt kul. Min andra serie är Paper Mario kommer absolut fortsätta. Så det kommer med det också. Sen allt annat som jag håller på med. Det kommer. det bygger sig. Vi sakta men säkert. Men det kommer. Till nästa gång, jag stannar upp. Hej då!